Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, Jetpack och Skogals Folkets Hus. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till Glimts hockeymagasin härifrån pressrummet i Löfvers arena här. Och gästen idag är en kille som har spelat 85 landskamper, vunnit 4 SM-guld med Färjestad. All-star team hade han ju, var han ju med i VM 2002, en riktig Färjestad-kille här. Thomas Rodin, välkommen. Tack så mycket. Hur ser vardagen ut för dig? Ja, det är som du säger, även om jag har varit där i många, många år och jag har varit juniortränare eller ungdomstränare både för mindre upp till 16 år så, och varit där, så är jag ju tillbaka i en ny miljö. Så att det blir mycket A-lag, en del på kontoret såklart, lite resande har jag redan börjat med och kommer väl bli mer. Så att det är en ny miljö och en ny arbetssituation. Mm. 7-8 år sedan, lite slarvigt, så det är ungefär som du gara som spelare här då. Vad har du gjort under tiden? Hur mycket har du följt hockeyn? Ja, men jag har följt hockeyn egentligen hela tiden och som sagt, jag har ju aldrig släppt den så sett att jag har tränat ungdomslagar inne och U16 elitlager förra året, så att jag har ju haft hockeyn väldigt nära. Men sen så var det en annan väg. Jag jobbade på ett bolag som Färjestad hade först, som heter Färjestad Akademin, som finns kvar än idag. Vi jobbade lite med företagsutveckling och så. Då var det inte så mycket hockey. Sen jag jobbade på MVT, jag jobbade på CCI i Säffling, kortis, och så 5 år på Löfbergs kaffe. Så att jag har varit ifrån det som arbetsliv, om man säger, men även om jag aldrig har släppt det. Du matar dina lagkamrater som har varit här under tiden och sådär, så att du har naturligtvis full koll. Men vad har du lärt dig när du har kommit utanför hockeybubblan? Är det någonting du kan addera där? Ja, men det är det ju. Jag tror, ja, men dels handskas med människor och man ser hockeyn på ett annat vis. Jag tror det är jättebra erfarenhet och sen har man fått lärt sig väldigt mycket. Det är ju, jag brukar säga det, det är ju inte alla som byter bransch helt. Man har gjort någonting man har kunnat lite sådär med hockeyn i hela sitt liv och helt plötsligt ska man göra något helt nytt. Så det har varit dels utbildningar, men sen är det väldigt mycket frågor och många gånger en del dumma frågor säkert om man tittar tillbaka. Men, så att det är lite att börja om, så man har fått lärt sig mycket nytt. Bara sådana praktiska saker som med datorer och sådär. Även om man kanske har gått någon utbildning där, så var det att starta om. Så att det är ganska tufft. Men som sagt, en jättebra erfarenhet. Jag tror man kommer att ha nytta av det. Dels i sitt ledarskap och i olika situationer även här. Så att det har varit en nyttig erfarenhet. Mm. Du var med och vann ditt sista guld 09 och så vann Färjestad 11 och sen så har det inte varit något guld sedan dess. Hur har du sett på det här utifrån? Jörgen försvann ju och ni, hela stommen försvann ju då. Ja, precis. Och sen när Rickard och Frögren och Valle och Berglund försvann där också, så har det varit ett kanske lite vakuum på spelare som har varit i många år. Så det har varit en del tuffa år och det är ju höga krav i Karlstad. Så att, men jag tycker att det är nog stort på gång och Penneborn och gänget tycker jag har gjort ett fantastiskt bra jobb. Så jag hoppas att den utvecklingen fortsätter här, så ska vi kunna vara tillbaka till allra högsta topp igen. För det är ju så, Karlstad och Karlstad-publiken kräver, man behöver vara bättre än kvartsfinal, man behöver gå långt i ett slutspel och vi ska vara med och nosa och ta guld givetvis. Och guldet är målsättning, så att det är lite för lång tid sedan 11, så att det är dags nu. Mm. Jag har ett halvhjärtat försök i final 14 här, men ja, det var det. Hockeyn har ju förändrats mycket också under de här åren. Träning och det här med spelarflykt och... Ja, det har ju hänt mycket inom hockeyn och så mycket spelare som vi släpper ifrån oss har vi väl aldrig gjort. Så att det är klart att det påverkar och om man tittar på SHL så är det ju svårt. Vi kan inte matcha de buden med KHL eller NHL för den delen också. Så att
det är en tuff situation på det viset. Men sen har hockeyn gått framåt också. Bara sen jag har slutat så har det hänt otroligt mycket. Det går ju så ofantligt mycket fortare. Och de löser situationer på ett helt annat sätt. Brukar jämföra ibland med Barcelona, de här kortpassen. Förr så hade man mer tid, man kunde vända upp och man kunde lägga kanske back och man kom i en båg och spelet var lite enklare på något vis. Nu går det så ofantligt fort så att du måste som spelare vara mycket mer snabbtänkt och vara mer tränad än vad vi behövde vara. Det låter konstigt, men det är så att det krävs mer och mer och så är ju utvecklingen. Om 10 år när vi sitter här så kommer vi säga samma sak igen, att det går än fortare och att de är än starkare. Så att det är väl den utvecklingen som är. Och så den här spelansättningen, och du vann ju guld 97 och sen vann du guld 2009. Det är ju många år emellan. Ja. Det finns ju inga spelare som är på samma ställe. Hur ser du på obiga lag nu då, som det ser ut idag? Nej, så är det ju. Det är ju svårare och sen tror jag det är svårare att hänga kvar, just att hockeyn går så fort. När jag slutade så var jag 38, skulle fylla 39 och den åldern är svår att ha nu. Det kommer att bli mindre och mindre av dem. Nej, för det går så pass fort. Så det är ju en skillnad. Sen som du säger med att folk flyttar runt, men samtidigt så kanske det är lite lättare att ta spelare från andra lag också eftersom de killarna är vana att flytta. Sen vill man ju ha en stomme och det är viktigt att få en bra grupp. Det är ju A och O för att vinna. Det är ju på vilken arbetsplats som helst. Ska man leverera ett bra resultat så krävs det att det är bra medarbetare. Och det är exakt samma här. Man måste jobba för varandra och alla ska dra mot samma mål. Det är ofantligt viktigt. Då kan man verkligen överraska och gå otroligt långt. Mm. Det är ju mycket köra idag och kanske inte så många pass på bladet. Man tittar lite på NHL, det går ju också i 100 även om det kanske är lite mer, men här i Sverige är det på något vis lite extra med det med farten, tycker jag. Ja, men det är så. Det har blivit en ofantligt hög hastighet. Det tycker jag grabbarna nu har skött väldigt bra. Jag tycker att vi löser situationen med bra pass om jämför kanske för 4-5 år sedan någonting, så var det mycket spel gick så fort att det blev som du säger lite hafsigt och att man tappar puck på annat sätt. Jag tycker ändå att vi har ett lag som kan kontrollera farten i den höga nivån som är idag, och det är jätteviktigt såklart, och vi har ett jäkla gött gäng här inne nu. När började du och Jakobsson och föreningen prata om att du skulle, ja, att det fanns en plats över där? Ja, egentligen så första kontakten Peter och jag hade väldigt lätt. Det var nog kanske ett år sedan någonting som bara dök upp lite så. Men sen så var det ingenting mer. Sen tog det väl fart här i höstas och då gick det ganska fort. Och jag hade började titta mer och mer på spelarna då? Så där, och ja, men det blir det. Ja. Och sätta sig in i. Och sen, jag ska vilja lite erkänna när man ser en match som jag gjort förut, då man kan ju se givetvis att någon sticker ut eller att någon är så, men man blir inte så detaljerad och man kanske inte bryr sig om en femteback i Örebro till exempel. Där finns det ju mer att lära. Och där är ju Peter otroligt kunnig. Han har jättekoll på jag skulle säga alla spelare, men han har ofantligt bra koll på vad som finns där ute och sådär. Så det är någonting som man, som jag säger, man är ny på jobbet, även om man har levt i den här miljön hela livet så är det mycket att sätta sig in. Det har varit ju en tuff start på säsongen i år också. Du har ju varit med i gångerna, det har gått trögt också då, och så där. Hur kändes det då att hoppa in i det här? Du märkte utifrån att nu gungar det lite. Ja, men precis. Man brukar säga att det är så lång säsong och det är så mycket matcher så man hinner komma ikapp och allting. Men de här matcherna lever kvar hela säsongen. Det är så otroligt svårt om du tappar 7-8 matcher de första 10-12 matcherna. Det blir ofantligt hårt att ta ikapp. Det är klart att du kommer, om du har flytt, vinna några matcher. Men de lever kvar, det ser man nu. Vad har vi? 4 poäng ner till 7:e platsen. Trots att vi har spelat väldigt bra här i en ganska lång period med någon dipp så sett. Så därför blir den långa perioden vi hade i början, den blir svår att liksom slå sig ifrån. Så att det är ofantligt viktigt. Och det är samma vi pratar nu. Vi hade Malmö, otroligt rolig match med fullt hus. Vi har haft Luleå och Frölunda, gjort jättebra matcher.
Och så möter man ett Rögle Timrå och som folk tycker att nu måste vi vinna. Och de här poängen är ju lika viktiga som förra veckan. Så att, och det är jätteviktigt att få in i killarna. Att det är ett lika stort fokus och otroligt viktigt att vinna de här matcherna. 3 poäng varje kväll. Ja, men det är det. Förlorar ett par matcher till, ja, men då kan du ligga 7 helt plötsligt. Så att det är stenhårt verkligen. Ja, men alltså hade ni inte vunnit den matchen mot Malmö här till exempel, här, då hade ni varit indragna, för det är ju så otäckjämt. Ja, det är det. Och det är ju jättekul givetvis. Men när man är inne i det och sitter som vi alla runt laget gör nu, så vill vi hellre att det är lite mer jobbiga utdrag. Matcher nu. Ja, men det är jobbiga matcher. Varenda poäng blir ju så ofantligt viktig, och det kommer det vara en in i slutet här, så att ja. Men det gäller bara att fokusera, och som sagt, det har varit otroligt rolig vecka, bra spel. Men det är historia tyvärr, utan nu är det bara att se fram och ta med sig det som var bra, lära sig av det som var mindre bra, så gå in fullt fokus i kommande matcher. Mm. En sak som gör att du behövs, att det behövs fler runt sporten, det är ju det här, förut så, nu låter jag lite kanske lite slarvig när jag säger man förbrukar spelare, men det kanske behövde 22-23 spelare, 24, nu är det ju uppemot 30 här. Så är det, och tittar man på lagen så ser det ju ut så. Ja, men vi har använt 6 målvakter i år, det är helt otroligt. Nu har det ju kanske varit lite väl extremt med skador, men det är ju så här det ser ut, och det gäller att vara förberedd på det, och det gäller att vara hela tiden uppdaterad vad som finns där ute. Och juniorsidan blir ju än viktigare, att vi får fram egna, det är ju absolut prio ett. Det är så kul om man kan få in... Man kan täta lite under säsongen. Ja, men precis, så att den verksamheten är ju än viktigare nu. Så att, men som sagt, det gör det intressant också, och det gäller att vara med där ute. Mm. Sammanfattar den här säsongen till nu då, som du ser på den? Nej, men ska man börja med skadebiten där som vi var inne på nu. Ja, men när man får sådana långtidsskador som Alexander Johansson, Per Åslund, nu Sebastian Eriksson. Som ligger det hela tiden, och helt plötsligt så får du ett par, 3, 4 till. Då är du helt plötsligt upp i 7. Det är nästan som man glömt bort de här 3 första. Då är det klart att det är tufft. Om du ligger på 3-4 är det nog ganska normalt om man tittar runt. Men när det blir så många så blir det kännbart. Men jag tycker grabbarna har gjort det ofantligt bra. Och, tittar man på säsongen, det är klart starten var mindre bra. Sen var det en period som var lång som var väldigt bra. Och det syntes både på powerplay och spelet överlag. Då skapar ni alltså så... Ni skapar marginalerna med ett tag, det studsar rätt, och det gjorde ju tack vare att ni var inne i en bra period. Mm. Ja, men så är det ju. Man förtjänar ju tur liksom. Sen kan man det studsa rätt, men under loppet så jag tror det jämnar ut som man säger. Så att, sen har det väl varit lite upp och ner här. Jag tror vi varit lite, absolut inte skylla på någonting, men det har varit... Vi hade någon period var bra, så var det lite uppehåll vid jul här, och så var det några matcher och så var det lite uppehåll. Ja, det där var inte bra. Nej, det var inte vi. Det störde oss, gjorde det, och vi tappade lite poäng. Men nu har vi kommit tillbaka bra igen, och det, som sagt, stämningen i gruppen är fantastiskt bra, och de vill hela tiden framåt, så att, och det är ju jätteviktigt såklart. Mm. Vi har ett slutspel någon månad bort här, men på samma gång, vad mycket jobbar du med nästa års lag tillsammans med Peter då? Nej, det är egentligen konstant från jag kom in och är egentligen innan. Även om jag börjar här först i första, så har vi ju pratat i telefon tror jag varje dag i över 3 månader. Ja. Så att, och det handlar ju mycket om nästa årslag. Man måste ju se framåt, och vi måste vara med där ute och se vad som finns och hugga på det vi behöver, om man säger. Så att, det är stort fokus på det, och det blir en viktig del givetvis i dagen. Fabian Sättlund kliver av nu och kommer att opereras och blir borta resten. Så att, sen har vi haft lite skador på backsidan, så det gäller att vara lite kall inför deadline som är den 5 februari. För det är ju en ekonomisk sida också, så att man inte kanske tar in någon forward. Så sen kanske man behöver en riktigt bra back. Så att, men vi håller koll på marknaden, dels nu men även inför nästa säsong. Så att jag har varit runt och sett ett antal matcher och ska iväg här igen idag. Så att, det händer lite. Men Kalle, kanske hitta sådana här spelare som Gustav Rydahl är ett bra exempel. Med 3 år som kan vara kvar ett tag och man kan bygga runt honom. Ja, men Ryn har varit här något år. Och få se om Linus kan vara kvar något år också. Ja, sådana spelare är ofantligt viktiga. Ja, men Rydahl är ju för mig årets utropstecken hittills. En
en, ja, men dels att han passar är härifrån. Passar perfekt i slutspel också. Ja, precis. En, ofantligt. Kan man hitta sådana spelare så är det guld värt såklart. Det var ju en match där Frölunda borta. Nu hade Wikstrand borta utav personliga skäl. Och sen får de matchstraff på Linus och Johansson. Och sen får de matchstraff på Jesse Virtanen. Det är de tre spelarna som spelar mest egentligen. Som helt plötsligt bara... ja. Och då blir det ju lite besvärligt. Det är klart att det blir skakigt. Och ja. Tittar man på just den matchen där så har Frölunda i ordning på sitt powerplay. De har nästan 2 minuter, 5-3. Så att då är det svårt att vinna den matchen när det blir som det blir. Men då är det precis som vi pratade om här, Rydahl, Sten. Det är ju så många andra som kliver fram och gör det jättebra. Lillis gör det också kanonbra med flera. Svårt att nämna namn egentligen. Och det är det som har varit styrkan. Trots att vi har haft de här skadorna, då är ju andra kliver fram. Och det vore ju fantastiskt kul att få se om vi får tillbaka någon och bredda laget och att vi kan liksom få med allihop på tåget. Då kommer vi bli otroligt svårslagna. Det, så är det. Mm. Om man ser serien i stort, då, vad säger du där om SHL 18-19? Nej, det är väl lite det vi varit inne på. Det är ju en jäkligt intressant serie. Det är jättejämnt. Det är klart att Timrå och lagen har tappat lite. Men de har ju sin batalj där nere som också är intressant. Men sen från första till, ja, vad blir det? Nästan ner till 10:e plats någonstans är det ju jäkligt jämnt. Idag när vi sitter och pratar så har vi ju Rögle på besök. Ett Rögle som... ja, knapa på, och de ligger ju faktiskt inte så långt efter och gör det jäkligt bra, så att jättejämn serie, överraskningar. Det är klart att Skellefteå kanske man hade trott varit lite högre upp, men samma där, några vinster där så är de uppe, så att ja, det är intressant. Tappar många, ligan tappar ju spelare med mycket med skills, men däremot det här med kampen och farten och alltihopa, det ligger ju, det är ju verkligen i förarsätet nu. Ja, men det är det. När du tittar på spelare, då tänker du där också i det? Ja, men det gör man. Skridskoåkningen blir ju ofantligt viktig. Sen allt är det andra, att du ska kontrollera puck och att du ska vara stark med en bra skott och sådana bitar, men just att du behöver vara snabbfotad, du behöver kunna åka skridsko bra. Tittar man på backarna nu så du behöver kunna hänga med riktigt, riktigt bra, så att det är klart att det är sådana egenskaper som vi tittar mycket på. Om du tittar på spelare så ringer du till Peter, jag har ett fynd här, händer det sånt nu, eller att jag har någonting här, den här killen kan bli bra, det är ingen annan som... Nej. Eller är det så väl scoutat överallt så att det gäller att lägga fram när man vill ha hit dem på ett bättre sätt? Det är klart att det vore fantastiskt kul att hitta någon underifrån som kommer in och växer här lite som Elias Pettersson eller gör något sånt. Det vore helt fantastiskt. Annars är det väl mycket där. Man ser vad som finns tillgängligt. Hur ser marknaden ut? Och agenter, de skickar mejl efter mejl med lediga spelare och så vidare. Och så finns det mycket statistik. Man kan se klipp från varenda byte de gör. Så att det finns mycket verktyg. Men... Vad många av de här mejlen, vad många blir det en kontakt sen då? Eller, nej, men det är ju en del. Agenten kanske skickar mejl och så ringer han sen och... Så är det ju, och vi är ju ganska tydliga med vad vi söker och liksom vart det ska passa in i laget när man lägger pusslet. Det är ju också en jätteviktig del för att ja, men för att få den här, att det går ju inte att ha 4 första centrar, för då blir ingen nöjd. Ja, kanske den som spelar mest av dem, men utan det gäller att lägga pusslet. Söker vi en forward i tredje linjen så är det det vi tittar efter. Då går det kanske inte att titta för högt, utan att den ska passa in i laget, så att det är ett pussel. Men som sagt, man får mycket tips, man får mycket idéer, men jag tror, jag vill säga att jag vet att man måste vara på plats och titta på dem. Du kan titta på de här klippen, man kan titta på matcher och vidare på tv och så, men det är när du sitter, du får en känsla ganska omgående om okej, ja, men det här är intressant, eller att ja, men det här kanske inte, man behöver se mer. Och det är väl inte för intet när man sitter uppe på Färjestad eller om man är runt och tittar i olika arenor, att agenter och scouter, de sitter på läktaren. För att du ser på ett helt annat vis och du kan koncentrera dig. Du ser lite hur en spelare är och reagerar även när han inte har pucken i båset. Det kan vara små detaljer som är tycke och smak också. Sen givetvis så
kan det bli fel och man kommer att göra fel, så är det. Men förutsättningarna blir otroligt mycket bättre om man kan se dem ganska många gånger och ha lite kontakt och kanske få någon kommentar från någon lagkamrat eller från någon ledare eller någon som har spelat med en, så att man vet att han ska passa in i gruppen här. Fel spelare kan ju faktiskt sänka ett lag på ett vis, så att det är lite så vi tänker och jobbar. Det känns ju som ni har en bättre stämning än på många år egentligen i laget. Det finns inga sådana här, om jag får kalla för frifräsare, Hannes Huvuden eller sådana här som kör lite grann egna race på sidan. Det känns som, och det märks ju också när ni vänder matcher som ni har gjort det på slutet. Så är det, och jag tror du nämner Hannes, och det är inget fel på han och Nej. Så. Men det vi hade som kanske inte riktigt finns i dagens hockey. Vi hade en stomme med Jörgen, Pelle Pressberg, Nordström, Höglund med flera som höll i det. Och det är ju en klassiker egentligen, det gänget där, för alla som kom hit fick ju ställa in sig i ledet. Ja, men lite så är det. Du hade inte utrymme att komma hit och vara kaxig eller komma hit och göra någonting eget, utan det var att ställa sig i ledet som du säger. Och då klarar vi av att kanske ha fyra jäkligt bra centra, om vi tar dem som exempel. För att man visste vad som gällde. Här gäller att ställa in sig och bevisa vad man kan. Det finns väl inte riktigt, lagen ser inte ut riktigt så. Det som vi pratade om förut, det byts spelare, det går snabbare där ute. Så därför är det jätteviktigt att man får in rätt folk och rätt personligheter. Sen ska de vara duktiga hockeyspelare också, men vi har tittat på spelare nu där vi har hört lite tveksamheter. Hur han är i omklädningsrummet, jätteduktig på plan, men då har vi sagt nej, vi kopplar bort han. Det är ingen idé att titta på honom. Så noga och så viktigt är den biten. För jag tror att stämningen, och att det ska inte vara någon myspys där inne, absolut inte, utan det ska levereras och det ska vara höga krav. Men det är viktigt att man trivs och att man är en grupp och att man blir en enhet. Då kan man komma otroligt långt och det är då man vinner SM-guld. Så att, nej, så är tänket. Någon månad kvar här nu då till slutspel. Vi kan väl säga när det breaket blir i februari, då blir det slutspelshockey hela vägen in här, och du har ju spelat mycket slutspel själv. Vad är det för några egenskaper som du tycker är viktiga hos spelarna när det drar ihop sig till de stora matcherna? Nej, men dels att vi har ett brett lag, vi har två otroligt bra målvakter. Det är ju ett måste i ett slutspel. Nej, men sen att få in det här att till varje pris så ska vi gå vidare, och att man får alla att dra med så att det inte sitter någon där som vill åka, som kanske har skrivit på för någon annan klubb eller vill lämna, utan att man går in med det till 100% och varenda närkamp, varenda situation i spelet är som den sista. Får man in det, då kan det gå jäkligt långt, och det är en förutsättning. Om vi tittar på laget som är idag då, så målvaktssidan då, Werner har gått in oerhört stabil. Marcus Svensson har väl det kanske den lite högre toppen här, och du har ju haft några målvakter genom åren när du har spelat som man kan vinna med honom. Ja, men så är det, och det skapar ett lugn och det är ofantligt bra som vi har det. Dels så pushar de varandra, ser inte någon alls konkurrent på det viset, utan Marcus var ju framme nu när Adam gjorde så bra i Göteborg bland annat, och man ser att han klappar om en, och de pushar varandra, så att det är två jättefina målvakter, så att bara de får vara friska och hela så ser det ju fantastiskt bra ut, och det skapar ett lugn i lag också, så att, och det känner ju grabbarna av. Det som oroar mig lite från sidan då, Werner är ju stabil, det har varit lite skador och lite grejer med Svensson här under säsongen. Han har inte fått det där riktiga lugn och rot, men ändå så går han upp och spelar på absolut toppen då. Det ska gärna vara fräscha när det går in i sista delen av säsongen. Så är det ju. Och Svensson har ju kanske mer, han har mer rutin, och han har varit med och vunnit förut, en jätteviktig egenskap hos sin målvakt, så att han vet vad som krävs för att vinna, och det är också en trygghet. Så att jag tror nog att han kommer kunna gå in i ett slutspel med bra självförtroende, helt klart. Och sen Adam som bara blir bättre och bättre, och
två lite olika målvakter, precis som du är inne på. En är lite lugnare, står kanske mer rätt. Händer inte så mycket runt. Nej, händer inte så mycket mer. Eller så mycket runt den. Men stabil. Men stabil, ja. Och Svensson, han är mer aggressiv i sin stil, med framme, men gör ofantligt bra. Så att, det är kul. Mm. Backsidan där då, Wikstrand, chefen då kan man säga, och så vicechefen väl Virtanen där då, och jag kände ett tag där att det kanske skulle behöva en sån där liten tuffing där bak här för någon månad, men sen så har ju fokuset kanske flyttats lite grann mot forwardsidan. Vad säger du om backsidan som gammal back? Dels är det klart att vi har känt av lite skador med Melart som har varit lite fram och tillbaka och haft lite problem. Sabi Eriksson som varit borta väldigt länge. Så det är klart att det har varit lite kännbart. Spelare som sväljer 20 minuter varje match. Ja, men det är det. Och det är lite som du säger. Melart kom in här efter att ha varit borta någon dag och spelar riktigt bra, tufft. Och det är ju en spelare som kommer att bli viktig i slutet här. Sen är det som du säger, det är klart att Viken och Jesse ska vara liksom frontfigurerna, men sen gör de det jäkligt bra resten, måste jag säga. Jag är otroligt imponerad. Ivarsson, de här, de tar små steg. Ja, Westin, Lennström, det är ju ofantligt kul att se dem alltså. Så att jag tycker backsidan ser bra ut, bara hoppas att det inte blir några skador, utan de behövs allihop. Skulle Sabi Eriksson komma tillbaka så är det en ofantlig bonus, för då får vi en lite mer bredd i det också. Så att, ja, det ser bra ut tycker jag. Vi saknar en spelartyp som så som du var, Magnus Johansson Linköping, en rightare på blå som kan spela 20-25 och sen så även kan bara det vapnet i powerplayet också då. Ja, men precis. Men de är dyra och svåra att få tag i. De är dyra och svåra att få tag i, det är så. Och Robin Press har vi där inne, har väl varit lite, han är ny om man säger och har inte den rutinen. Han har en ofantligt hög nivå. När han är bra så är han gör grejer ute ibland som man tror inte är sant. Men tyvärr så har det varit en del lite misstag. Det är klart att får du inte spela, du får inte den istiden, du kanske... I grunden? Nej. Så att det hör ihop, självförtroende och hela den biten. Så att, men jag är helt säker, träna press på och jobba bort de här små misstagen så kan det bli en riktigt, riktigt bra back. Men det är klart att det saknar vi på det viset. Men sen har vi ju... Vi kör ju mycket med i powerplay med en back bara och då har vi ju andra ride-spelare så att, och Jesse och Viken gör det väldigt bra i powerplay också, så där är jag inte orolig. Men det är klart att en bra ride-back hade varit häftigt att få in. Men om man tittar på framåt då, så har ni ju två första centrala, Linus Johansson och Rynovi. Det går ju lite vem som är, för de är bra på olika saker. Han är ju som ett kärnkraftverk, han Johansson och Linus Johansson, och kör runt, men han kanske inte har riktigt samma skill som Rynor, men där har du ju två bra som kan vinna matcher åt Färjestad i ett slutspel också. Ja, de kan vara lite tunga på vågen och bli lite över. De har en jäkligt högsta nivå. Så att det blir ju två otroligt viktiga pjäser i ett slutspel, för de krävs och kan avgöra matcher. Rynos pass kan ju vara fantastiskt bra, och det gäller att den nivån blir ganska konstant här på slutet, så att han ska vara med och leverera helt enkelt. Och som vi var inne på tidigare, Rydahl och Sten tar rygg på det här. Ja. Nu har vi ju bra spelare runt Nygård, får vi inte glömma bort det här. Och vi har fler, Micke Lindqvist, det är ju en riktig kille och klassspelare, nästan för bra för att spela kvar i ligan. Men sen har du några där som trycker på bakgrunden också. Ja, men det är det. Så att, som sagt, synd med Fabbe här att han får kliva av. Men jag tycker, kan vi hålla oss friska och hela här så har vi en bra bredd. Så får vi se om vi behöver plocka in någon spelare. Men vi avvaktar lite till i alla fall och vi håller koll på marknaden där. Men det är precis som du säger, och den bredden blir jätteviktig. Att även tredje, fjärde levererar. Man vinner inga SM-guld med en eller två kedjor, tyvärr. Utan alla måste vara med och bidra, och då kan man få lite bonusmål från en fjärde line, så är det ju jätteviktigt. Våra experter har sagt att man kanske behöver ha en bra fjärde kedja för att spela mot till exempel Josefsson, Djurgården och hans linar. Men på din tid då förutsatte man ju en kedja med Mattias Johansson som center mellan Marcelianni och Claes Eriksson. Och de bara körde. Ja, och jag vet, behöver du sånt? Man behöver, så jag kommer ihåg, vad är det, 09 när Holtet och Bastiansen. Ja. De var ju fantastiskt, det var ju nästan bästa kedjan. Den finalscenen i alla fall. Så att,
Nej, det är jätteviktigt och jag menar att man känner att man bidrar, även om inte minuterna blir samma som kanske en första lina, men att man tar de byterna och tar de minuterna man får och gör så bra som det går av det. Och framförallt den avlastningen, för även sista månaden i SHL här blir ganska tätt. Det är mycket varannan dagmatcher och sen när slutspelet börjar, då är det ju varannan dag hela tiden, så att då gäller det att man har en bred trupp som alla kan leverera i. Mm. Vi pratar slutspel här och den tidens gång då, och du har ju varit med själv i många slutspel. Det är klart det är viktigt med en fjärde kedja, men motståndet då, vilka ser du som de största favoriterna? Eller Luleå ligger med där uppe och sen Frölunda, man vet inte. Det är en del lag som är lite ojämna och ja. Vad tänker du? Det är jäkligt svårtippat. Luleå imponerar, mötte de sist där, så deras högsta nivå, de är ju väldigt skridskostarka, hög fart. Kanske inte de spetsarna som en del andra lag har, men att... Bra tränare. Bra tränare också, så det är klart att de kommer att vara luriga i ett slutspel, men jag tror det är många som kan slåss om det. Och därför kommer det bli jätteviktigt här att vi dels har lite tur med skador, att vi kan bara hålla bredden och att vi kommer in med ett bra självförtroende, då har man en bra chans. Men det är svårt att säga att det här blir ett lurigt lag. Jag tror det är många som kommer ha chansen i år. Mm. 10 000 kronor fråga här, om vi pratade förut om när vi skulle ha en back eller om vi skulle behöva en forward där då. Och det kan ju hända ikväll en match här att det är en som blir skadad och då får ni gruppera om lite grann. Mm. Det är ju så det har varit lite. Vi var ganska tydliga med tidigt att vi kanske behöver få in en forward till. Och så kommer ju Reisenberg in här sent. Men ändå har vi haft de diskussionerna. Men det är precis som du säger, det är en skör tråd. Skulle var knappt säga det, men skulle någon av målvakterna gå sönder, då är det prio ett. Mm. Man måste ha två bra målvakter. Vi har några juniormålvakter, men det kanske blir en för stor uppgift och kanske gå in i slutspel och inte stått så mycket. Så att, ja, det gäller att vara vaken och det gäller att vara med och hålla koll egentligen på vad som finns ledigt. Och så får vi nog vara lite snabbfotade där på slutet om vad som krävs beroende på hur det ser ut i truppen. Hur ser marknaden ut då? Ja, nej, men det är väl klart. Det är ju klart att det är tufft att hitta någon som är riktigt bra, men de här sista lagen i Finland brukar släppa någon. Sen, jag menar, ta någon spelare som kanske ett lag i SHL inte vill ha, som ligger lite lägre ner. Då är det frågan om inte vi har lika bra juniorer här som man kan fylla på med istället. Så att det är ju den avvägningen vi behöver ha. Men vi behöver bredden, vi behöver ha kroppar in i ett slutspel. Så att, och helst, om man kan fylla på med någon jättebra, så vore det otroligt fint. Men ja, vi får se vad som dyker upp. Det är det roligaste på säsongen kvar nu. Ja, det är det. Jättespännande. Så att, ja, det ska bli jätteintressant. Just att som det ser ut nu också med den jämnheten som finns, så ska det bli otroligt spännande. Thomas Rodin, jättekul att du är tillbaka i Färjestad igen. Och stort tack för att du tog dig tid. Ja, tack så mycket. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och Glimt Sports Hockeymagasin här och följer oss på sociala medier, Facebook, Instagram. Och naturligtvis kan ni hålla ögonen öppna till nästa break här som blir i början av februari, för då kommer vi med ett nytt hockeymagasin. Ha en bra dag! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, Jetpack och Skogals Folkets Hus.